Ja, då står vi med en världsmästare från Falkenberg här, Frida. Grattis till VM-guldet. Tusen tack. Du har blivit ordentligt hyllad här i dagarna två. Ja, absolut. Hur kändes det när du gick över mållinjen? Nej, men det är jättehäftigt och det blir bara bättre och bättre desto oftare jag tänker på det och dagarna har gått här. Det var ju faktiskt ett år sedan lite drygt du var här i Sparbankshallen och höll föredrag ihop med Ringhals på deras sponsorträff. Det har hänt en del sedan dess. Ja, det har det. Jag har hunnit bli världsmästare. Jag vet när du stod på den föreläsningen, berätta hur hårt du tränade. Och jag såg idag också när vi hyllade där inne att ja, nu fick hon verkligen sitt pris för det alltså slit hon har gjort. Ja, det är ju den ädlaste valören jag vill åt och jag tycker nog färgen på medaljen jag har med mig hem från Nya Zeeland är det bästa jag har gjort hittills. Det kan inte bli så mycket bättre än att vinna VM och bli världsmästare. Du, vad har du för mål framöver nu då? Är du nöjd nu? Ja, jag är nöjd, men mycket vill jag ha mer och jag blir gärna världsmästare igen. Och sen kommer det ju en liten tävling i London 2012 som jag gärna deltar i också. Är det ditt stora mål? Ja, ett av delmålen är ju vinna VM och det har jag gjort nu och nu måste jag ju satsa på OS fullt ut. Vi tycker det är jättekul att en falkenbergare har tagit och vunnit VM-guld och vilka vackra blommor du har fått här idag med. Ja, de fick jag ju faktiskt av varbergare och jag är ju hälften varbergare för mamma är ju härifrån så det känns ju härligt att bli hyllad här också. Tack för att du tog dig tid att komma hit och grattis än en gång. Ja, men tack för att du fick komma. Tusen tack.